Om vi har varit retro hittills då, så ska vi nu be oss in i framtiden, kan man väl nästan säga. Ja, i alla fall nutiden. Det som är framtidens teknik. Ja, det är redan idag. Ja, redan idag. Lite högkvalitativa klipp på nätet har du letat fram. Ja, vi har ju tidigare pratat om YouTube, att det är liksom dålig kvalitet, grynigt. Mm. Och det tycker vi ju såklart. Jättetrist faktiskt. Men Vimeo, en sajt som har växt väldigt mycket på sistone, väldigt stor, har vi nämnt. Den har väldigt, väldigt fin kvalitet på sina filmer. Yeah. Så att folk som verkligen gillar film, de postar sina filmer just där. Okay. Så det blir ett bra urval av bra filmer. Så du har gjort ett urval av HD-klipp nu då på nätet? Ingen gemensam nämnare, utan förutom att de är HD-kvalitet? Att de är populära och bra och snygga. Ja. Vad är det första? Det första är de som gjorde Coke Mentos-experimentet. Ja. Med, du vet, att stoppa ner tabletter i Coca-Cola. Jättekul. Med ett nytt experiment nu, det går ut på post-it-lappar. Vad kan man göra med dem? Ja. Vi gör en film om det. Det tittar vi på. Mm. Underbart, men funkar det väl? Har du testat? Jag har inte prövat. Men jag har provat sådana här gamla såna här fjädergrejer som gick ner för trappan. Ja, men det är nostalgi, de här spiralerna som man leker med. Vad heter de? Slinkies heter de. Slinkies. Ja, det är bra, Benke. Du som kan sådana nördgrejer. Ja, men vad härligt. Verkligen. Fler klipp? Ja, vi har den här Claremont heter den. Det är några killar i kostym och skägg som ska ta sig ner för ett berg på skateboard så fort som möjligt. De ska slå sin farsas rekord tydligen. Okej. Okay. Väldigt snygg film. Mm, tittar vi på. Let's go. What was that? I say we ride some gravity. Helt galet ut. Berkeley downhill production, baby. Fullständigt tokigt. Det kan inte vara hälsosamt. Nej, det måste vara livsfarligt också. Ja, jag vet inte om jag skulle vilja göra det. Du sa ju förut att du var för gammal för skateboard, men du gillar skateboardklipp. Kul att kolla på det. Ja, men inte så kul att göra det. Nej. Slog de rekordet då? De gjorde tydligen det, men det är typ en halv minut eller så. Ja, men lite längre skateboard som tidigare, longboard. Mm. Finns det något svenskt material som du tycker är värt att visa upp också? Ja, en film som heter Suddenly av Magnus Engsfors heter han. Mm. Visar på någon slags psykiskt tillstånd strax innan den mentala kollapsen. Oj. Ett väldigt snygg film. Djupt. Och det är många som, så här ser filmen ut. Och det är många som kommenterar på nätet kring så här, hur han gjort det. Det finns ingen förklaring tyvärr, så jag vet inte heller hur han gjort det, men det är väldigt snyggt. Jo, supersnyggt, verkligen. Mm. Tack så mycket, Nanook. Du får väl fortsätta surfa på din nya favoritsajt, verkar det som. Mm. Vimeo.